Grattis hovet! Det är många som frågar mig så här: Jan Marcus Berggren, vad gillar du för musik? Vad är soundtracket till just ditt svinintressanta liv? Som någon för övrigt borde göra en långfilm om, typ Ruben Östlund. Skulle kunna heta Gitarrmongo 2. Då brukar jag svara, Martin, så här. Martin. Marcus heter jag. Marcus heter jag. Hej. Hej, vad vill du? Martin, var du på dig? Marcus. Nej, Marcus. Lyssna. Ja. Melker, Martin, ta din homeless guitar. Ja. Lämna scenen. Brorsan, jävla. Ja. Han var intressant liv. Jalla mannen. Lyssna. 2018. Var det ens någon som tittade om 2018? 2018 var skit. Allting var skit. Alla mådde skit. Allting var bara skit. Okej? Okay? Så att om 2018 hade ringt mig personligen och bara: Madde, vill du uppträda? Jag hade bara: nej! Walla, jag vill inte. På gud, nej. Jag vill inte associeras någonting med 2018. Okej? Okay? Så de ringde mig i år. De bara: vill du köra på scenen? Jag tänkte: aj, det är 2019, låt mig. Så här är en lista på allt skit vi ska lämna i 2018, okej? Okay? Stark etta, hej! Stark etta, okej? Okay? De här fucking byggare bobbyxorna. Vad hände med er, grabbar? Ni började med de här chaga-tröjorna. Ni började med de här glittertröjorna, en tiger sådär. Nu ni har hämtat byxor med målarfärg. Och ni står i klubben längs med väggarna som fucking vägglös. Vad händer med er? Ha? Okej, hörni, jag har inte mycket tid. Walla, jag har inte mycket tid alltså. Okej, tack. Okej, på tal om vägglös. Influencers. Ni alla, ni leker tjocka Anna. Ni bara: hej, vi inspirerar, vi influerar, vi är fashionabla. Vad är det ni inspirerar oss till? För det enda ni gör, det är att vara problematiska. Ni approprierar orten kultur och ni lägger eran BH utanpå eran tröja. Lägger en bäckna väska och bara: nyskapande. Brorsan, så som att du sprungit in i din garderob, slagits med kläderna och kommit ut. Jani, vad händer? Hur är det här nyskapande? Det här är inte nyskapande, det är bara fult alltså. Okej? Okay? Lyssna. På tal om att inte vara nyskapande. Det kommer rappare var tredje fucking sekund under 2018. Och det är ungefär som att ni vill inte vara unika. Ni vill inte vara speciella. Ni alla vill göra samma sak. Ni står där para i en bunt. Check. En tjej som står och dansar med sin gött. Check. Dina grabbar står framför en hyrbil från någon sådär mack. Check. Och ni känner er tjock galna. Okej, sanning. Jag ska inte såga er för hårt. Sanning. För att ni är en viktig del av musiknäringskedjan. För att utan er så hade vi aldrig vetat vad bra musik är. Förstår ni? Så det är sant. Det är sant. Ni är en jätteviktig del av musikens näringskedja. Det var synd att ni hamnade allra längst ner. Så vi hoppar över er, brorsan. Lyssna. En sak som vi inte ska hoppa över. Det är chaga-rörelsen. Där vi tog ett ord och könsneutraliserade ordet så det inte längre är bundet till kvinnor. Jag tror inte det finns en enda tjej i Sverige som längre tar åt sig när en kille kallar den för chaga. Med det sagt så vill jag presentera nästa artist upp på scen. Hon rappar, hon sjunger, hon dansar, okej? Okay? Och hela hennes fucking team är hennes dag ett människor. Jag vill att ni kollar på henne med era egna ögon. Så ge en varm applåd till min fucking syster Imenella!